tacka och till, alltså, jag heter Jouko Kuisma och jag välkomnar er till dagens utbildning, alltså dagens monolog kring det här ämnet som är om verksamhetsmodellen för det elektroniska receptet. Som Outi sa, ni är alla där med via fjärrkopplingen och därför jag önskar, hoppar att ni skickar eventuella frågor och kommentarer via e-post. Så svarar vi gärna också under den här utbildningen och sen efteråt om vi behöver mer tid för att komma upp med svaret. Alltså dagens agenda, jag hoppas att alla har fått kaffe redan. Nu ska vi ha en session på 2 timmar. Vi ska gå igenom det här verksamhetsmodellen för det elektroniska receptet. Det här är ganska omfattande presentation. Sen håller vi en kort paus på cirka 15 minuter. Och sen fortsätta med receptfunktioner på mina kantasidor. Och på slutet av förmiddagen vi ska titta på hur man jobbar med elektroniska receptet inom serviceboende och hemvård. Alltså syftet för dagens utbildning är att ge en bra allmän bild av de regler som gäller användning av e-receptet. Och vi kommer att beskriva vilka krav och möjligheter som gäller elektroniska receptet. Och den här delen av mina kantasidor vi kommer att titta från PowerPoint. Alltså det är någonting som finns på webben men det kommer vi inte demonstrera live idag. Alltså den här materialet som vi tittar på idag, det kommer från THL och det är fresh uppdaterat och på det här materialet visas de nya regler som kommer att gälla från början av nästa året. I det här materialet indikeras hoppningsvis ganska tydligt vad är det som gäller från början av nästa året och det som gäller redan idag. Och som ni vet, i princip alla organisationer inom offentliga hälsovården i Finland är redan med i e-receptet. Det finns ett antal organisationer i den privata hälsovården som är fortfarande en bit på väg. Och målet är att Åland ska vara med från slutet av detta år. Därför är det många som jag har förstått som är med från Åland idag och det är jättebra. Men alltså, det som är viktigt att förstå är att för att det skulle gå smidigt vid i drifttagningen och sen användningen av e-receptet, det är viktigt att alla förstår och följer det här gemensamma nationella verksamhetsmodellen. Det är precis som det här verksamhetsmodellen som vi fokuserar på idag. Som ni säkert vet, det finns mycket IT-teknik bakom det här e-receptet och det är viktigt att förstå att det som gäller användargränssnittet av e-receptet är någonting som hanteras lokalt i ett patientdatasystem. Och därför exakt hur det här e-receptet kommer att funka på det här datasystemet beror på vilka datasystem ni har. Alltså det här information och aktuella anvisningar hur man använder e-recept just precis ert datasystem. Det är någonting som ni kommer att få från era leverantörer av datasystemet. Jag själv är en konsult. Jag jobbar på ett företag som heter Salivirta och Partners och vi jobbar tillsammans med THL till exempel kring det här utbildningen. Jag själv har jobbat med hälsovårds IT för cirka 15 år sedan men faktiskt det som gäller e-receptet. Vi har ju 2 specialister här med mig idag. Vi har Tarja och Outi och Tarja och Outi gärna kompletterar med mig om det behövs. Och som ni har säkert redan nu märkt, jag är finskspråkig. Jag kommer göra en massa språkfel men jag hoppas att det kommer inte förhindra er för att följa med på den här presentationen idag. Och jag hoppas att det blir en produktiv förmiddag för alla som lyssnar. Alltså, det finns en massa material som vi kommer att gå igenom. Och ni naturligtvis behöver inte skriva ner allt. Alla borde ha fått en länk till materialet i förhand via e-post. Och här finns länken också. Det finns på webben. Och om ni behöver den här via e-post, gärna skicka e-post till kantapalvelut@thl.fi på den här adressen. Vi följer och svarar på frågor som kommer dit. Och alltså som sagt, ni som lyssnar, ni är hoppningsvis med via fjärranslutningen, alltså webcast. Och det här webcasten är bara en vägs. Tyvärr, jag kan inte höra dig, men jag hoppas att ni hör mig bra. Och den här frågan
som ni skickar via e-post. Det är någonting som THL-specialister kommer att gå igenom och vi kommer att svara på en del här under dagen. Och sen THL lovar att återkomma till det här liksom mer komplexa frågor efteråt via e-post och det ska ske inom högst en vecka. Alltså innehållet för den här första 2 timmars session, vi kommer att börja med lite om bakgrunden till den här verksamhetsmodellerna. Sen vi kommer titta lite grann på det här certifikatkort som finns olika typ för olika roller inom hälso- och sjukvården. Och sen vi pratar lite om fastställande av identiteten och information till patienten. Lite om patientens samtycke och förbud. Sen om rätt att läsa recept, förskrivning och hur man jobbar med receptet utomlands. Sen lite grann om avhämtande av läkemedel på apoteket och sen om störningssituationen. Hur man jobbar med receptet om datasystemen funkar inte. Och sen vi närmar oss till slutet och pratar lite om patientens rättigheter och sen om övervakning av användning av uppgifter. Det här delen kommer att omfatta ungefär 2 timmar. Men idag, eftersom det finns ingen här på plats för att ställa frågor, det kan kanske gå lite snabbare. Vi får se. Alltså bakgrunden till de här verksamhetsmodellerna är att målet är att vi ska ha en enhetlig praxis i hela landet. Och de här verksamhetsmodellerna är baserade på lagstiftningen och de specifikationerna som är gjorda för det här elektroniska receptet. I stort sett av Kela och THL. Och förutom hälsovårdspersonalens perspektiv, man har också i det här designen beaktat medborgaraspekten och systemets användbarhet. Alltså målet har varit att det skulle jobba smidigt för alla som har att göra med receptet. Och för att kunna använda elektroniska receptet, som ni säkert vet, man behöver använda certifikatkort. Alltså uppgörandet av receptet, användning av det här hela receptcentret och handläggning av förnyelsebegäran, alla förutsätter stark autentisering av användaren. Och för den här ändamålet man använder certifikatkort för hälso- och sjukvården. Och det är den som kommer från befolkningsregistercentralen. Och certifikatkortet som en del, jag tror en stor del av er har redan fått, det är någonting som man får från registreringsställena. Och alltså det finns en del offentliga sektorns RA-ställen och sen en del, ett antal apotek som är också registreringsställen. Men alltså förutsättningen för hela receptet är att ni har kort. Och den här certifikatkortet, det är viktigt att komma ihåg att det är minst lika viktigt än din egen bankkort. Och den här kortet får aldrig överlåtas åt någon annan. Det ska förvaras precis på samma sätt som bankkortet och samma gäller det här med PIN-koderna. Aldrig förvara PIN-kod tillsammans med kortet. Och det finns 3 slags olika kort. Det finns en yrkeskort, personalkort och aktörskort. För lite olika typer av roller inom hälso- och sjukvården. Yrkeskort för hälso- och sjukvården, det ser ut så här. Det är någonting som är avsedd för yrkesutbildade personer inom hälso- och sjukvården. Vilkas uppgifter finns i det här så kallade TERHIK-register på Valvira. Och det här kortet är också tillgängligt även för hälso- och sjukvårdsstuderande. Och det är bundet till yrkesrättigheten, inte arbetsgivaren. Och det är personligt och giltigt 5 år. Och det är ganska vanligtvis med foto. Och det här kortet överlåts inte när man byter organisation. Det är personligt. Och sen har vi det här personalkort för hälso- och sjukvården och det är avsedd för annan personal inom hälso- och sjukvården som inte är yrkesutbildade personer. Till exempel assisterande personer som förmedlar elektroniska receptet, textbehandlare eller teknisk stödpersonal.
Och den här korten är organisationsspecifikt, alltså överlåtas om man byter organisationen. Och det också gäller femma. Och den sista typen av kort är avsett för andra aktörer inom hälso- och sjukvården. Till exempel externa leverantörer av datasystem. Och den här korten är organisationsspecifikt och gäller 5 år. Alltså 3 varianter finns. Sen näst ska vi titta på hur man informerar patienten. Alltså först, det är, ska vara tydlig hur man identifierar patienten på mottagningen. Och inom hälso- och sjukvården måste man alltid förvissa sig om identiteten hos den som sköter ärenden. Och det gäller speciellt när man jobbar med elektroniska receptet. Och på mottagningen det kan ske med hjälp av antingen ID-kort, FPA-kort eller så att man känner till personen. Och vid telefonkontakten, det kanske är utifrån svaren på olika frågor. Och då när man ställer de här frågorna, man kan ställa frågor som bara den här individen själv borde veta. Till exempel hemadressen, men alltså det är kanske inte den säkraste frågan. Och också med hjälp av det data som finns på patientdatasystem, det är det som man kan använda. Och speciellt i samband med narkotikarecept, man måste identifiera patienten med hjälp av pass, körkort eller ID-kort eller på någon annan säker sätt så att man till exempel känner till patienten. Och i det här fallet när man jobbar med narkotikarecept, man måste registrera identifieringssättet i patientdatasystemet. Och hur det sker i praktiken, det beror lite på vilka datasystem ni har, men det ska registreras. Och som ni vet, det finns ett stort antal minderåriga som inte har fotoförsett kort och som man kanske inte heller känner till. Då går det att ställa frågor, exempelvis adress, information om föräldrar, syskon och andra uppgifter som finns i patientdatasystemet. Och ifall det finns en patient som kan inte sköta sina ärenden själv och som får hjälp av en annan person, och den här patienten i så fall, om han eller hon har ingen fotoförsett kort om man känner in till patienten. I så fall man ska kolla personens FPA-kort och ställa frågor till den andra personen. Till exempel om den här patientens adress och andra uppgifter som finns registrerade i patientdatasystemet. Alltså det här med informering av patienten, det är mycket viktigt för att enligt finska lag ska information till patienten ges och uppgift om detta ska antecknas i patientdatasystemet. Hur det här sker i praktiken, det är någonting som igen beror på patientdatasystemet som ni har. Den här informeringen kan ske muntligen, skriftligen eller via en elektronisk tjänst. Vad gäller informeringen, det finns FPAs broschyr som länken finns till här. Och via en elektronisk tjänst, det kan betyda till exempel en webbaserad tidbokningssystem där man bokar tid och sen kommer den här informeringen samtidigt via datasystemet. Men alltså det är viktigt att man har kommit överens om det här informationsansvaret och arbetsfördelningen inom organisationen. Vem är det som ansvarar för den här informeringen? Och i sista hand det är läkaren själv. Och uppgift om att informationen har getts till patienten, det ska antecknas i patientdatasystemet. Det här är ett exempel om informationen till patienten. Och enligt informationen som jag har, informering av under 18-åriga patienter kommer att förnyas nu under hösten. Och THL kommer att informera om hur det ska bli inom kort. Det är fortfarande lite öppet. Ja, inte bestämt.
Ja. Alltså här finns ett exempel hur den här muntliga informeringen till patienten kan ske. Det är en ganska omfattande informering, men det är någonting som man typiskt gör lokalt, så att det har den här formuleringen som man vill använda lokalt. Men det här är ett bra exempel. Sen näst ska vi prata om patientens samtycke och förbud. Har vi fått frågor tills vidare? Nej. Okej, bra. Alltså, vi har nu pratat om informeringen och samtycken är någonting som också vi ska få från patienten muntligt vid varje enskild servicehändelse. Och det här konceptet servicehändelsen är någonting som varierar mellan olika vårdgivare, som ni vet. Till exempel på primärhälsovården det kan vara ett besök på mottagningen, och på sjukhuset det kan omfatta hela perioden som patienten stannar på sjukhuset. Och det är någonting som ni säkert har gått igenom. Till exempel det är någonting som är mycket viktigt vad gäller e-arkivet och hur man hanterar servicehändelsen där. Men alltså när patienten agerar själv eller när patientens ärenden sköts av vårdnadshavare eller laglig företrädare, då behövs patientens muntliga samtycke vid den här varje servicehändelsen. Till exempel när man läser patientens uppgifter i receptcentret för att kunna makulera recept, för att förmedla resultatet av förnyelsebegäran och för att skriva ut en sammanställning av elektroniska recept. Och det är också möjligt att en person som har att göra med patienten antingen inom hälso- och sjukvården eller på apoteket kan be om samtycken och förmedla informationen vidare till exempelvis läkaren. Och sen det finns vissa speciella situationer när man måste få samtycken skriftligt. Och det gäller till exempel klagomål och anmärkningar. Och i den här fallet samtycket ska arkiveras. Och det här arkiveringen av skriftlig samtycken det måste ske separat från patientjournalen. Och det går inte att skanna in till datasystemet. Det ska vara och arkiveras på papper. Och arkiveringstiden för den här samtycken är 12 år från det att samtycket upphörde att gälla. Och då måste det utplånas på samma sätt som alla andra patientdokument. Och det finns ett antal samtycken blanketter för skriftlig samtycke. Och de här blanketterna finns även på svenska. Och arkivering av alla de här olika typer av samtycken, det måste följa de motsvarande processer som ni har för de övriga patientdokument i era organisationer. Tyvärr, trots att vi har en elektronisk system, det här med identifiering och signering av patienter, det är fortfarande någonting som måste ske på papper. Och sen det finns möjlighet för patienten att förbjuda att hälso- och sjukvården och apoteket får inte läsa recept. Och det här är nytt. Det här har varit möjligt på Omakanta-tjänsten sedan början av detta år. Och från början av 2017 kan förbjudningen ske även via patientens kontakt med sjukvården. Det här förbjudningen gäller bara informationen som finns på receptcentralet. Det är viktigt att förstå. Det kommer inte att påverka receptdata som finns på lokal patientdatasystem på den organisationen som receptet har gjorts i. Alltså den här informationen som finns på lokalsystem, det finns fortfarande tillgänglig lokalt. Oberoende om man har gjort den här förbjudningen på e-receptet eller inte. Och
Outi, du har lite kompletterande information kring det här. Inte än. Nu. Ja, vi hade förra veckan en ny anvisningen som gäller mindreåriga och e-recept. Hittills det har varit möjligt att om mindreåriga vill inte att sin vårdnadshavare kan ha uppgifter om sina elektroniska recept eller minderåriska elektroniska recept från apotek, minderåriga kan välja pappersrecept. Men nu är det inte möjligt ännu. Nästa år så vi måste ha en annan sätt att hindra att vårdnadshavare kan få uppgifter från apoteket. Så vi måste använda den här samma förbjudan och den situationen också. Och vi borde ha anvisningen på svenska under den här veckan så vi kan skicka den vidare och uppdatera utbildningsmaterialen. Men nu är det bara den här muntliga informationen här. Om minderåriga är förmögen att sköta sina egna hälsoärenden har han eller hon också rättighet att förbjuda att vårdnadshavaren kan inte ha uppgifter från hans eller hennes elektroniska recept. Vi måste använda det här förbjuden tills vidare. Vi hoppas att ha någon annan sätt att handla den här förbjuden som gäller bara vårdnadshavare. Men några år vi måste använda den här förbjuden. Ja, bra. Och det är också viktigt att förstå att det här förbjudet gäller inte narkotika och HCI-recept då läkaren förskriver nytt narkotika eller HCI-läkemedel. Alltså det är inte 100% omfattande. Och det här med lokal datasystem, det är någonting som kan vara svårt för patienterna att förstå. Det gäller inte heller där. Alltså, det är viktigt att patienten ska informeras om att förbjud gäller även situationer där han eller hon är medvetslös på grund av en akut livshotande sjukdom eller skada och därför oförmogen att återkalla förbjudet om han eller hon inte tillåter att uppgifter får utlämnas i en nödsituation. Och det är också bra att berätta för patienten att det här förbudet kommer att påverka hans eller hennes hela läkemedelsbehandlingen. Alltså den som förskriver läkemedel har till exempel ingen möjlighet att kontrollera hur det läkemedel som berörs av förbud samverkar med annan läkemedelsbehandling. Och att läkemedlet kan hämtas ut på apoteket i det här fallet endast med patientanvisning eller en sammanställning som skrivits ut från mina kantasidor. Alltså man måste ha en papperslappa med. Och då på apoteket läser in en streckkod som finns på den här papperslappan och då hittar man den här förhindrat receptet från receptcentret. Och för det här hanteringen av förbud i den behandlade enheten, det måste finnas stöd för detta i patientdatasystemet. Och det här hanteringen kan tas i bruk redan innan början av 2017, så fort som stödet finns i lokal datasystem. Alltså, är det möjligt att förbud eller återkallande meddelas via patientdatasystemet? Och det går inte om utskriftsmöjligheten från datasystemet saknas. Och när förbudet läggs till hämtas en receptförteckning från receptcentret. Och i samband med att förbud återkallas hämtas det förbudsdokument som gäller patientens recept.
alltså på den här dokumenten finns information om alla tidigare förbud som har gjort. Och den här förbudsdokumentet ska skrivas ut och då ska patienten underteckna den här utskriften som ska arkiveras. Alltså det är viktigt att förstå att alla förbud gällande alla tidigare recept kommer att visas på den här förbudsdokumentet. Alltså det kommer vara, det kan möjligtvis vara en omfattande dokument. Och om patienten på grund av till exempel sjukdom eller skada inte förmogen att underteckna förbud eller återkallande av förbudet som gäller receptet, då kan man anteckna orsaken till att underskrift saknas i patientdatasystemet och på blanketten. Och patienten ska ges en kopia av det här dokumentet och tjänsteproducenten som sagt ska förvara den under ursprungliga undertecknade pappersversionen i sitt pappersarkiv. Och sen lite mer detaljer om det här arkivering av samtyckes- och förbudsdokument. Som sagt, det här undertecknade blanketten ska förvaras 12 år efter att samtycken har löpt ut. Och samma gäller undertecknade blanket för återkallande av samtycke. Och undertecknade förbudsblanketter som gäller det här receptförbud, det ska förvaras 12 år efter patientens död eller 120 år efter patientens födelse. Och det är viktigt att komma ihåg att ska inte arkiveras med patientjournalen och blanketterna ska utplånas på behörigt sätt sedan den här arkiveringsförpliktelsen har upphört. Näst ska vi titta på hur det går att läsa uppgifter i receptcentret. Men har vi fått fråga? Okej. Alltså det finns ett antal olika roller, alltså aktörer inom det här e-receptsystemet som kan läsa uppgifter i receptcentret. Det här är något som är relativt nytt. Och det stöd för det här nya aktörer, det förutsätter uppdatering av patientdatasystemet. Och det här borde ske på alla organisationer under hösten 2016, alltså kring nu. Men tills detta är gjort på lokalsystem är receptcentralen tillgänglig bara för de här yrkesutbildade personer inom hälsovården som det har varit tills vidare. Och man ska alltid ha en grund för att få tillgång till receptdata. Och olika roller kan ha olika grund. Och det är viktigt att observera på den här tabellen i vilka fall man ska ha en skriftlig samtycke. Som ni ser, det finns nya roller här som är inte kanske ännu i bruk i era organisationer. Och det finns ett antal fall i vissa man måste ha den här skriftliga samtycken från patienten. Och det kan också vara som sagt muntlig samtycke. Alltså hur det går att läsa uppgifter i receptcentret, det är någonting som kan ske genom sökningar med olika begränsningar. Alltså man kan söka alla elektroniska recept från det föregående 30 månader enligt en viss tidsperiod. Och sen man kan också söka det elektroniska recept som är klara att expedieras. Och den här patientens samtycke till att läsa uppgifter, det gäller tills vidare en enskild servicehändelse. Och det är också viktigt att förstå att receptcentret återsänder inte recept som patienten belagt med förbud till patientdatasystemet. Det kommer inte visas. Och uppgifter om det här gällande förbud kommer inte heller visas.
medicin, förskrivning av läkemedel. Alltså, som sagt var och som ni vet, alla recept ska göras upp elektroniskt, i elektronisk form från och med början av nästa året. På papper förskrivs dock fortfarande ett antal specialfall. Och det gäller pro auctore, alltså till eget bruk recept, medicinska gaser och patientspecifika preparat med specialtillstånd. Och att kunna förskriva en läkemedel förutsätter att läkemedelsförskrivaren själv har undersökt patienten under det gångna året eller försäkrat sig om att patienten behöver medicineringen i fråga, till exempel på basis av journalhandlingar. Alltså man måste ha haft någon slags av kontakt med patient eller hans eller hennes information. Och sjukskötaren får göra upp receptet endast på mottagningen. Och med patientens muntliga samtycke får den här läkemedelsförskrivaren läsa patientens alla elektroniska recept och får på CV:n en bättre helhetsuppfattning av den här patientens medicinering. Och i patientdatasystemet ser man om att ett läkemedel har förskrivits med elektronisk recept eller pappersrecept. Det syns i systemet. Och elektroniska recept är inte handlingar som ska sparas. Det kommer att lagras in i datasystemet. Alltså detaljer för läkemedelsförskrivningen. Det finns en del detaljer här. Det är viktigt att komma ihåg att det finns ett antal begränsningar i rätten att förskriva läkemedel. Och det här uppgifter och begränsningar, det är någonting som kommer från Valvira. Det finns ett antal förskrivningsvillkor. Och läkemedelsförskrivaren får ett meddelande om det här förskrivningsvillkoren, om förskrivningen är tillåtet endast på vissa villkor. Och om det här villkoret inte uppfylls måste ordinationen upphöra. Det är någonting som sker i det här receptsystemet. Och ifall patienten saknar personbeteckningen, då gör den här elektroniska receptet med personens namn och födelsetid. Och då måste man skriva ut den här patientanvisningen till patienten för att patienten ska kunna hämta läkemedlet från apoteket. Och det finns specialregler som gäller narkotiska läkemedel. I så fallet läkaren ska anteckna i det elektroniska receptet hur patientens identitet har fastställts. Och när narkotiska eller HCI-läkemedel förskrivs, då ska läkaren hämta uppgifter om patientens övriga HCI- och narkotikarecept från receptcentret. Alltså varje gång. Och det finns ett antal regler och anvisningar som gäller läkemedel som framställs på apoteket, preparat utanför den nationella läkemedelsdatabasen. Och det i princip man rekommenderar att man borde förskriva läkemedel i regel i form av förpackningar. Det finns andra förskrivningssätt, totalmängd eller för en viss tid. Men alltså det är bra att förstå att för viss tid förskrivade recept omfattar mycket mer jobb på apoteket. Och det är någonting som bör användas bara om det är nödvändigt. Alltså gällande itering, det är viktigt att anteckningar ska göras på givna ställen i det elektroniska receptet. Och den här informationen får inte skrivas till exempel i samband med doseringsanvisningen. För patienter under 12 år ska man registrera patientens vikt.
Och doseringsanvisningen, det är någonting som man ska skriva tydligt. Men alltså det är ingen strukturerad information i det här systemet idag, men det ska skrivas, trots detta, det ska skrivas tydligt. Och när doseringsanvisningen överskrider doseringsanvisningen i den godkända produktresumén, då ska anteckningen SIC användas på det sättet. Och det ska också framgå från doseringsanvisningen om läkemedlet används endast vid behov. Som sagt, doseringsanvisningen är fortfarande fritext. Det går att registrera sådana här saker där. Och också det finns möjlighet för att göra anteckningar om dosdispenseringen. Och det är möjligt att anteckna förnyelseförbud på receptet på givet ställe. Och ändamålet ska alltid uppges om det finns någon grund och anledning att utelämna det. Om det inte finns någon grund och anledning att utelämna det. Och det ska antecknas i det fält som är reserverat för det. Inte i doseringsanvisningen. Och det här behandling av sjukdom och annat fält, det är någonting gällande behandlingen av sjukdom, det behöver inte längre registreras om det är en arbetsrelaterad sjukdom eller inte. Det har tagits bort från listan. Och från början av nästa året är recept i regel i kraft för 2 år. Och det gäller inte HCI och narkotiska läkemedel. Och det är möjligt att registrera en avvikande giltighetstid på den här specifika fältet på receptet. Och det finns också möjligt att registrera läkararvoden inom den privata hälso- och sjukvården i situationer där läkaren förskriver läkemedel för en patient utanför mottagningen. Och det här är nytt, det kommer från början av nästa året. Och sen det finns möjlighet att registrera annan information i anslutningen till användningen av läkemedlet och sen skicka en meddelande till apoteket. Men alltså undantagsvis begäran till patienten att ta kontakt med läkemedelsförskrivaren kan finnas på receptet. Men andra meddelanden i anslutningen till behandlingen får inte förmedlas via det här fältet. Och det här fältet meddelande till apoteket är någonting som syns inte på mina kantasidor till patienten. Och sen när receptet är gjort, då är det viktigt att läkemedelsförskrivaren skriver alltid ut en patientanvisning till patienten när patienten befinner sig på mottagningen. Och den här patientanvisningen som sagt måste alltid skrivas ut när receptet görs upp för en patient som saknar officiell personbeteckning. Och den här patientanvisningen kan skrivas ut från receptcentret inom 12 timmar efter förskrivningen. Det finns en teknisk begränsning i systemet. Och det också ska skrivas ut i fråga om ett rättat recept om det har gått mindre än 12 timmar sedan det ursprungliga receptet gjordes upp. Och sen det finns också en sammanställning av elektroniska recept tillgänglig i systemet. Och den här sammanställningen kan skrivas ut med olika innehåll på patientens begäran. Det kan också innehålla information om alla recept från det föregående 30 månader, från en viss tidsperiod eller det patientens elektroniska recept som är klara att expedieras. Och också på den här sammanställningsdokument utskrivs streckkoden och den senaste expedieringen av giltiga elektroniska recept.
Och i princip reglet är att i en verksamhetsenhet inom hälso- och sjukvården skrivs den här sammanställningen ut endast under besök på mottagningen eller under en vårdperiod. Och den här utskrift kan begäras av patienten själv eller av den som sköter patientens ärende med skriftliga samtycke. Och i princip den här sammanställningen går att skriva ut av läkaren eller en annan användare som har rätt att läsa recept. Men bara den typ av användare. Och se, det finns vissa specialfall eller specialregler vad gäller med recept utomlands. Och först det här kopian av receptet som ges för inköp av läkemedel från utomlands. Det här är viktigt för patienter till exempel som köper läkemedel från Sverige. Och det här funkar på så sätt att man ger en kopia av receptet istället för patientanvisningen. Och läkemedelsförskrivaren undertecknar den här kopian. Och om patienten mister den här utskriftet, då ska hela receptet makuleras och ett nytt göras upp. Och det finns ett antal begränsningar. Till exempel, man kan inte göra upp den här typen av recept för en viss tid. Och man kan inte iterera. Och man kan inte förskriva narkotika eller HCI-läkemedel. Och det som är viktigt att förstå är att det går inte att förnya heller. Och det går inte att expediera den här läkemedlet från finska apotek. Det har förhindrats tekniskt. Och sen det finns också möjligt att skriva ut en kopia av receptet som ges för utlandsresa. Och den här kopian kan skrivas ut för patienten på apoteket eller i vårdenheten. Och på den här kopian syns endast det recept som är delvis eller helt och hållet expedierade. Och förskrivaren eller apoteket ska underteckna den här kopian. Och när en patient reser utomlands är det bra att ta reda på den här landets tullbestämmelse, särskilt om det frågar om en längre resa och patienten har med sig flera läkemedel och större doser. Här finns en länk till anvisningar som finns på Kanta-sidan. Nu ska vi titta på rättelse och makulering av elektroniska recept. Har vi fått fråga? Okay. Alltså det kan ju hända att antingen läkemedelsförskrivaren eller apoteket kan ju upptäcka att det finns ett fel i elektroniskt recept. Och det är möjligt att den läkemedelsförskrivaren som har gjort upp det ursprungliga receptet får rätta ett fel i receptet utan patientens samtycke. Och ett recept får rättas utan patientens samtycke även då rättelse görs i samma verksamhetsenhet inom hälso- och sjukvården där det felaktiga receptet har gjorts. Och då läkemedelsförskrivaren i en vårdsituation konstaterar ett fel i ett elektroniskt recept som gjorts upp i en annan verksamhetsenhet. Och samtycken krävs för att läsa uppgifter i receptcentret men inte för att rätta felet. Men läkaren får inte rätta patientens namn, personbeteckning, den verksamma substansen, uppgifter om den som gjort upp det ursprungliga receptet eller datumet på receptet. Och om läkemedlet har redan expedierats till patienten, då får läkaren inte längre rätta handelsnamnet, styrkan, läkemedelsformen eller den förskrivna mängden. Och ändring av dosstyrkan med recept, det förutsätter att receptet makuleras och ett helt nytt görs upp med rätt styrka.
Och en sjukskötare får rätta ett recept endast om han eller hon har rätt att förskriva läkemedlet i fråga. Och alla rättelser ska alltid motiveras och det ska bekräftas med elektronisk signatur i systemet. Och den här motiveringen kommer att registreras också i systemet. Och om läkemedelsförskrivaren rättar ett recept som är upptaget för expedition, reserverat eller reserverat för dosdispenseringen, då ska han eller hon ta i kontakt med det apoteket som har gjort reserveringen. Och på apoteket får man göra nödvändiga tekniska korrigeringar i samband med expedieringen av ett recept, till exempel skriva ut doseringsanvisningen. Och apoteket får också rätta en oklarhet eller bristfällighet i receptet utifrån läkemedelsförskrivarens muntliga anvisningar. Men det är viktigt att förstå att apotekets rättelse förmedlas inte tillbaka till det här ursprungliga patientdatasystemet. Och då ska läkemedelsförskrivaren själv uppdatera uppgiften. Och det är också möjligt för apoteket att spärra det elektroniska receptet i väntan på att få tag på läkemedelsförskrivaren för att få felet rättat. Och läkaren eller apoteket får rätta ett spärrat recept. Och den här spärren hävs i samband med rättelse. Och det går också att skriva ut en patientanvisning för det här rättade elektroniska receptet om det görs inom 12 timmar efter förskrivning, ursprunglig förskrivning av receptet. Och sen, det är också möjligt att makulera elektroniska recept. Och receptet makuleras i samförstånd med patienten. Och det här i samförstånd betyder till exempel muntlig samtycke eller någon slags av kommunikation som har skett med patient. Och det går att makulera en recept av en läkare eller en sjukskötare som har rätt att förskriva sånt läkemedlet. Och apoteket får också makulera recept. Och den här makuleringen bekräftas med elektronisk signering. Och det recept som är expedierats i sin helhet kan inte makuleras. Men man kan ju förse receptet med till exempel anteckningen om förnyelseförbud genom att det rättas. I princip receptet kan makuleras av tre orsaker. Det kan ha att göra med vårdskäl. Och i så fallet behöver läkemedelsförskrivaren patientens muntliga samtycke. Och ändring av dosstyrkan på receptet, det kräver att det felaktiga receptet makuleras och att ett nytt görs upp med rätt styrka. Och makulering kan också ske av teknisk orsak. Och det här tekniska orsaken används när receptet har gjorts upp för fel patient eller om ett felaktigt recept har gjorts upp och det inte kan rättas. Och om receptet har gjorts upp för fel patient, då kan det makuleras utan den här fel patientens samtycke. Och det är viktigt att förstå att det recept som makulerats av teknisk orsak, det kommer inte synas på mina kantasidor till patienten själv. Och det går också att makulera recept i det här specialfall om patienten har tvingat till sig receptet. Alltså ett recept som gjorts upp under tvång från patientens sida får makuleras utan patientens samtycke, naturligtvis. Det är viktigt att använda rätt orsak för makuleringen. Till exempel det här, om det har varit en teknisk fel, då ska man registrera en teknisk orsak och i så fall den här receptet som har makulerats kommer inte att visas till patienten. Och då kanske kan man undvika onödiga kontakt från patient till organisationen. Sen,
Näst kommer vi gå igenom förnyelsen av elektroniska recept. Har vi fått fråga? Ja. Alltså för att kunna förnya en elektronisk recept, då ska man ha ett begäran om att få ett elektroniskt recept förnyas. Och det är någonting som kan framställas på apoteket, inom hälso- och sjukvården och via mina kantasidor. Och den här förnyelsebegäran kan framställas av patienten själv eller en person som sköter patientens ärenden. Och den här personen kan vara vårdnadshavare eller lagliga företrädare, en person som sköter patientens ärenden med skriftliga samtycke, eller en person som sköter patientens ärenden inom hälso- och sjukvården utan patientens skriftliga samtycke. Men det är olika regler som gäller för nu i det här olika fall. Och det går inte att förnya receptet om det har gått mer än 28 månader sedan den här ursprungliga receptet gjordes upp. Och det här tidsperioden för HCI och narkotikarecept är 16 månader. Och det går inte heller att förnya om det receptet gäller en kur, till exempel antibiotika. Och det går inte heller att förnya om det finns om det inte finns några anteckningar för det föregående 16 månader i patientens uppgifter om effekten och säkerheten i fråga om det här läkemedlet som finns på receptet. Och det går inte heller att förnya receptet om det ursprungliga elektroniska receptet har gjorts upp någon annanstans inom hälso- och sjukvården om man inte har tillgång till den där patientjournalsystemet som det har gjorts i. Då är det liksom tekniskt omöjligt att förnya det. Alltså, på nästa fem sidor vi kommer att beskriva fem olika scenarier för förnyelsen av recept av olika aktörer. Om det är patienten själv som framställer den här förnyelsebegäran till hälso- och sjukvården per telefon eller genom ett besök på den här enheten, då ska den som tar emot den här förnyelsebegäran klarlägga ett antal saker. Man ska fastställa patientens identitet och andra kontaktuppgifter. Man ska kolla vilket elektroniskt recept patienten begär att ska förnyas. Och sen ska man kolla, kan det här receptet faktiskt förnyas? Och huruvida patienten ger muntlig samtycke till att läsa alla uppgifter i receptcentret och anteckna det, och det ska antecknas i förnyelsebegäran. Och sen behövs patientens mobilnummer om patienten ger tillstånd att meddela det här resultatet av förnyelsebegäran via sms. Och den som tar emot förnyelsebegäran ska informera patienten om följande saker. Att om den här bekräftelsen kommer att skickas via sms, då kommer den här smset innehålla läkemedlets namn. Det går att meddela resultatet av det här förnyelsebegäran också på något annat sätt. Man kan ringa eller man kan skicka ett brev till patienten om det här elektroniska receptet inte kan förnyas. Information om att det inte går att förnya, det kommer inte skickas via sms. Och om det är en person som sköter patientens ärenden som gör den här förnyelsebegäran, då kan den här personen framställa begäran till hälso- och sjukvården per telefon eller genom att besöka enheten inom hälso- och sjukvården.
om det som sköter patientens ärende är patientens vårdnadshavare eller lagliga företrädare, då är praxisen precis densamma som när patienten begär förnyelse själv. Och då ska den här personen som tar emot förnyelsebegäran försäkra sig om personens identitet och kontrollera att hennes rätt att sköta patientens läkemedelsärenden finns. Och det är också möjligt för den här vårdnadshavaren eller det lagliga företrädaren att få och ge sitt eget mobilnummer för att få besked om förnyelsen via sms. Om det är en person som sköter patientens ärenden och har patientens skriftliga samtycke och den här personen gör den här förnyelsebegäran, då ska den som tar emot förnyelsebegäran klarlägga identitet på den här personen, kolla vilket recept det är, kolla om det går att förnya receptet. Och ett narkotikarecept kan tas emot för förnyelsen när man känner patienten. Och den som tar emot förnyelsebegäran ska informera den som sköter patientens ärende om följande. Alltså att det här samtycket innefattar samtycke till att läsa alla uppgifter i receptcentret. Och det ska antecknas i förnyelsebegäran. Och information om förnyelsebegäran avslagits, det ska förmedlas till den person som sköter patientens ärenden genom ett telefonsamtal. Och i det här fallet kan inte ges tillstånd till sms. Och om den här patientens skriftliga samtycke saknas, då kan den personen som sköter patientens ärenden framställa förnyelsebegäran tillfälligt, men kan inte ge samtycke till att läsa uppgifterna i receptcentret eller att skicka sms. Alltså den som framställer begäran ska känna till patientens personbeteckning och läkemedlets namn. Och arbetstagaren kan inte använda patientdatasystemet eller arbetscentret, alltså receptcentret, för att ta reda på läkemedlet. Det är inte tillåtet. Och i det här fallet, den som tar emot förnyelsebegäran ska klarlägga på vilket telefonnummer kan man ringa patienten själv om det elektroniska receptet inte kan förnyas. Och detta nummer kan också utnyttjas om man misstänker missbruk. Och det går inte att förnya elektroniska recept på narkotika på det här sättet. Och när det är fråga om HCI-läkemedel, då ska man iaktta stor försiktighet när den här förnyelsebegäran tas emot. Och sen, i sista fall, det kan handla om en organisationsrepresentant som sköter patientens ärenden med patientens skriftliga tillstånd. Då ska man också klarlägga den här representantens rätt att sköta patientens ärenden. Och den här uppgiften ska i så fall finnas i patientdatasystemet. Då kan man utnyttja systemet, patientdatasystemet och receptcentret för att kolla vilket elektroniskt recept är det fråga om. Och ett elektroniskt narkotikarecept kan tas emot för förnyelsen i det här fallet eftersom patienten är identifierad inom den organisationen vars representant sköter hans eller hennes ärende. Och i det här fallet skriftliga samtycket innefattar samtycke till att läsa uppgifterna i receptcentret. Och information om att förnyelsebegäran i det här fallet, om det avslagits, det ska förmedlas till organisationen genom ett telefonsamtal till det telefonnummer som representanten uppgett. Och det här är nytt. Alltså, det är nu möjligt nu i nära framtiden att förnyelsebegäran kan komma in elektroniskt till patientdatasystem från apoteket eller från mina kantasidor.
Och för att kunna klara den här typen av förnyelse, då måste organisationen ha på plats processer som sköter den här behandlingen av förnyelsebegäran inom 8 dygn. Alltså för det här bruket det kommer finnas en förnyelseverktyg i patientdatasystemet som sköter den här processen. På mina kanta sidor det finns möjlighet för patienten att skicka den här förnyelsebegäran till den hälso- och sjukvårdsenhet som vårdar honom eller henne. Och via det här mina kanta sidor kan patienten ge samtycken till att läsa uppgifter om honom eller henne i receptcentret och till att skicka sms. Och uppgiften kommer till den som förnyar receptet i förnyelsebegäran. Och när den här förnyelsebegäran skickas från apoteket borde apoteket redan ha utrett patientens identitet och samtycket till att läsa alla uppgifter om patienten i receptcentret. Och de uppgifterna kommer till den som förnyar receptet i förnyelsebegäran. Alltså mottagning av det här förnyelsebegäran på hälso- och sjukvårdsenhet kan ske på läkemedelsförskrivarens mottagning. Och då kan läkemedelsförskrivaren behandla den här förnyelsebegäran direkt. Och då får förskrivaren patientens samtycke till att läsa uppgifterna i receptcentret. Och patienten får direkt information om det här resultatet av förnyelsebegäran. Och alltså om det kommer via den här förnyelseverktyget, alltså elektroniskt, då är det den som tar emot förnyelsebegäran har utrett följande saker. Om att läkaren får läsa uppgifter i receptcentret, får man skicka sms till patienten och identifiera patienten när det är fråga om narkotikarecept. Och istället för förnyelsen är det möjligt att återsända eller avslå den här förnyelsebegäran. Och man kan inte skriva orsaken direkt till återsändningen eller avslag. Och det är möjligt alltså att den som handlägger förnyelsebegäran eller läkaren, att han eller hon kan återsända den här förnyelsebegäran tillbaka till receptcentret när en felaktig begäran har kommit via mina kantasidor eller apoteket. Och den här förnyelsebegäran kan styras till en annan verksamhetsenhet för förnyelse. Och en förnyelsebegäran kan avslås av både läkaren och den som handlägger förnyelsebegäran. Det kan avslås på grund av till exempel att det finns inte tillräckliga anteckningar om effekten och säkerheten i fråga om det läkemedlet som begäran gäller. Eller om patientens uppgifter för det föregående 16 månader innehåller ingen information om det här läkemedelsbehandlingen. Och när begäran om förnyelse av ett elektroniskt recept har avslås, då kan man inte begära att någon annan verksamhetsenhet inom hälso- och sjukvården ska förnya det här receptet heller. Det är viktigt att patienten ska alltid underrättas om ett avslag. Och den här informationen om avslaget ska förmedlas till patienten antingen i ett sms om man har patientens samtycke. Då får patienten också information om begäran om förnyelse har godkänts eller återsänts. I ett brev eller genom ett telefonsamtal och via en elektronisk tjänst till exempel mina kantasida. Om patienten har framställt begäran om förnyelsen via denna tjänst. Och patienten informeras inte om resultatet av förnyelsen när han eller hon genom skriftlig samtycke har gett någon annan rätt att sköta hans eller hennes läkemedelsärenden.
Och information om att ett recept inte förnyas ges i regeln någon annan aktör genom ett telefonsamtal. SMS får inte användas. Men patientens vårdnadshavare eller lagliga företrädare kan informeras om resultatet på samma sätt som patienten själv. Och det kan också innehålla SMS. Alltså patienten har rätt att fråga hur behandlingen framskrider. Om det är förnyad, om avslag, föråldrad, genom att ringa eller besöka den verksamhetsenheten där begäran har lämnats eller i apoteket. Men man kan börja fråga tidigast efter en vecka att förnyelsebegäran har framställts. Och i princip det borde bli hanterat inom 8 dagar, alltså det bara en dagsperiod däremellan. Och patienten kan också följa situationen beträffande den här begäran via Mina Kanta-sidan. Då ser man också status på den. Och fråga om det här status av förnyelsebegäran kan ställas av patienten själv eller den som sköter patientens ärende med skriftliga samtycke. Och också av någon annan på patientens vägna, men den som frågar i så fall måste känna till patientens personbeteckning och läkemedlets namn. Näst kommer vi gå igenom avhämtande av läkemedlet på apoteket. Nu funkar det. Vi har några frågor här, men jag tycker att vi tar dem lite senare när vi handlar om störningssituationer och ja. Så vidare. Ja, så gör vi. Alltså gällande avhämtande av läkemedel på apoteket. I princip kunden kan hämta ut sina läkemedel på vilket apotek som helst i hela landet. Och läkemedlen kan hämtas ut av kunden själv eller någon annan person eller organisationen som sköter kundens ärende. Och när man hämtar läkemedlet, då ska man på ett tillförlitligt sätt visa att han eller hon har rätt att ta emot läkemedlet. Och det kan göras med att visa, genom att visa patientanvisningen, FPA-kort eller något annat tillförlitligt sätt. Och gällande minderårig patient, den som är under 15 år kan hämta ut läkemedel som ordinerats honom eller henne med elektroniskt recept. Men patienten kan inte ge muntlig eller skriftlig samtycke till andra åtgärder på apoteket. Men vårdnadshavaren kan ge den här samtycken. Och när kunden har fyllt 15 år kan han eller hon ge muntlig eller skriftlig samtycke även till andra åtgärder än sådana som gäller inköp av medicin. Och vårdnadshavaren har samma rättigheter till elektroniska recept när han eller hon sköter ärenden åt en minderårig som fyllt 15 år. Och också den som är minderårig kan hämta ut läkemedel åt en annan person om rätten att göra det visas på ett tillförlitligt sätt. Men det som är under 18 år kan inte ge skriftlig samtycke till andra åtgärder. Och den som är under 18 år, vårdnadshavare för ett barn, kan han eller hon ge muntlig eller skriftlig samtycke på barnets vägna. Och gällande expediering av elektroniska recept på apoteket, då ska farmaceuten försäkra sig om köparens rätt på ett tillförlitligt sätt. Och i oklara situationer har apoteken rätt att låta bli att expediera ett elektroniskt recept. Nu kommer vi till verksamhet i störnings- och undantagssituationer.
Alltså det är mycket viktigt att det här processer för störningssituationer är välplanerade och har kommunicerats till alla personalgrupper inom organisationen. För att elektronisk recept blir en jättekritisk tjänst i hela verksamheten, då är det viktigt att man har liksom anvisningar och verksamhetsmodeller hur man jobbar i den här speciella situationen när systemet inte fungerar som det ska. Alltså hur gör man upp ett recept i störningssituationen? Och också i fortsättningen är det tillåtet att göra upp telefon- eller pappersrecept endast i störnings- och undantagssituationen. Och då krävs det motivering. Och också apoteket kan begära att få pappers- eller telefonrecept på grund av tekniska problem. Och det kan finnas ett antal orsaker som är tillåtet för att pappers- eller telefonrecept görs upp. Och det kan innehålla en teknisk störning, brådskande läkemedelsbehandling i en undantagssituation, en annan orsak, och det kan också handla om en preparat med specialtillstånd. Och i en störningssituation görs narkotikarecept upp på narkotikablanketten, precis den blanketten som har använts tills vidare, alltså idag. Och orsaken till att pappersrecept används skrivs in på narkotikablanketten eller i fältet för doseringsanvisningen på den gamla receptblanketten. Alltså är det inte så att i princip man ska använda precis den samma typ av blanketten som används idag. Mm. Ja, just så. Det är möjligt också att använda den recept som kommer ut från patientdatasystem. Det bara funkar inte med det recept då. Men om det är inte möjligt att använda dem heller, så man använder samma papper och narkotikablanketter. Som idag. Det kan vara bra att ha den här gamla blanketten tillgängliga någonstans i organisationen. Jo. Ja, precis. Och i störningssituationer på apotek. Från början av nästa året är apoteken skyldigt att spara recept som gjorts upp på papper eller per telefon i störnings- och undantagssituationen i receptcentret i samband med att läkemedlet expedieras. Och skyldigheten gäller recept som gjorts upp från början av nästa året och därefter. Alltså då är det blir mer manuell jobb för apoteket i det här fallet. Och hantering av störningssituationer inom hälso- och sjukvården. I huvudsak det här kan bero antingen på att patientdatasystemet fungerar inte, eller på en störning i receptcentrets funktion, eller en störning i kommunikation mellan patientdatasystem och receptcentret. Och när enhetens patientdatasystem inte fungerar, då ska enhetens egna regler för undantagssituationer följas. I undantagssituationer bör så få pappersrecept som möjligt göras upp. Alltså undvika att skriva recept på papper. Eftersom när undantagssituationen har upphört, då ska alla uppgifter i pappersrecepten skrivas in i patientdatasystemet. Alltså det kan bli mycket jobb om man har skrivit mycket pappersrecept. Och när undantagssituationen beror på någon faktor som hänför sig till användning av receptcentret, då ska läkaren göra upp recept på dator, på pappersrecept eller som telefonrecept. Och det går inte att behandla förnyelsebegäran, eller man borde inte behandla förnyelsebegäran i en undantagssituation.
Och här finns en länk för hälso- och sjukvårdens anvisningar för störningar. Och det är från Kela om jag minns rätt, och det är översatt till svenska. Och gällande apotek. Om en störning berör en enskild apotek, då ska apoteket hänvisa kunden till ett annat apotek. Då blir det ingen business för apoteket. Om kunden inte hänvisas någon annanstans utreder man på apoteket innehållet i kundens recept i receptcentret med hjälp av bland annat patientanvisningen, sammanställningen eller den klistremsa som fästs på läkemedelsförpackningar som har expedierats tidigare. Om det är inte möjligt, då ska apoteket ta i kontakt med den behandlande läkaren eller verksamhetsenheten inom hälso- och sjukvården. Och ifall apoteket inte får tag på läkaren eller får uppgifter om patientens recept från den här hälso- och sjukvårdsenheten, då ska apoteket hänvisa kunden till en läkemottagningen, till exempel jour. Och här finns en länk till Apotekareförbundets anvisningar om störningar för apoteket. Kanske vi kan ta två frågor eller en fråga nu. Frågan är att hur läkaren kan skriva recept när e-recept är obligatoriskt, att det är inte en mer möjlighet att skriva papperrecept eller ringa in recept direkt till apoteket nästa året. Och FPA har gjort användargränssnitt kallat Kelain, som läkaren kan använda i privat bruk när de är inte anställda i de hälso- och sjukvården eller arbetar som självständiga yrkesutövare. Och där finns information om Kelain på kanta.fi-sidor. Och vi har också en utbildning, var den 23 november på svenska om Kelain och hur läkaren kan använda den. Men det är också möjligt att använda den via mobiltelefon. Och det är inte så att det här Kelain-tjänsten det är nyligen lanserat. Det är helt just, nytt. Det är helt nytt. Och mer information kommer och jag ska skicka information om den utbildningen via Ulla-Liisa Latvala till Mariehamn. Och det är bra också att följa kanta.fi-sidor information om den. Men om läkaren har ingen tillstånd till dator eller mobiltelefon eller någonting annat, det är den så kallad undantagssituation. Det är möjligt att skriva pappersrecept då. Apoteken måste då ändra den till e-recept. Men det är nästa år som när det gäller. Alltså det blir manuell jobb för apoteket. Det är någonting som apoteket kommer inte speciellt älska, men som i undantagssituationen går att göra. Ja. Och det här med Kelain-tjänst är någonting som är en ganska intressant och omfattande tjänst. Och det, som Outi sa, det blir en separat utbildning för hur man använder Kelain-tjänsten. Finns det något annat? Nej, det var det. Okej. Alltså, sista delen av den här första delen av programmet. Vi ska titta lite på patientens rättigheter och hur man övervakar den här tjänsten. Alltså användning av receptet.
Alltså, alla patienter har rätt att kontrollera sina uppgifter. Och det kan ske på olika sätt. Patienten har möjlighet nu för tiden att kontrollera sina egna uppgifter i receptcentret via det här mina kantasidor. Hur det sker i praktiken, vi kommer att titta på lite på nästa del. Och på mina kantasidor ser patienten sina egna elektroniska recept jämte expedieringsuppgifter. Och patienten har också annan kontrollrätt. Till exempel patienten har rätt att kontrollera vilka uppgifter som finns sparade om honom eller henne i receptcentret och receptarkivet. Och i det här fallet det är FPA som beslutar om uppgifterna kan lämnas ut till patienten. Och om patienten vill utreda den här typen av information, då ska patienten fylla in blanketter som ska lämnas till FPA. Och patienten kan också lämna in en begäran om kontroll till hälso- och sjukvården eller apoteket som är skyldiga att lämna den vidare till FPA. Och ingen avgift får tas ut av patienten för behandling av den här saken. Och det ska inte noteras i patientjournalen. Och sen har patienten rätt att få felaktiga uppgifter rättade. Och patienten har rätt att få uppgifter som gäller en själv rättade när en felaktig uppgift baserar sig på läkemedelsförskrivarens anteckning. Då riktas kravet på rättelse till den läkemedelsförskrivare som gjort anteckningen eller till den verksamhetsenheten inom hälso- och sjukvården där den anteckningen har ursprungligen gjorts. Och läkemedelsförskrivaren kan göra de nödvändiga rättelseanteckningar om det är möjligt att rätta uppgiften. Och i patientjournalen görs ingen separat anteckning om rättelse. Ett elektroniskt recept som överförts till receptarkivet kan rättas av FPA och bara av FPA. Och verksamhetsenheten i så fall ger FPA ett skriftligt uppdrag. Och om verksamhetsenheten anser att det finns inga förutsättningar för en rättelse, då sänds kravet och verksamhetens utredning vidare till FPA för en prövning om intyg över vägran ska utfärdas. Efter att patienten har fått intyget över vägran kan han eller hon föra ärendet till dataombudsmannen för vidare behandling. Och inte heller ingen avgift får tas ut av patienten för behandling av sådana krav. Och alla handlingar som hänför sig till rättelsen av en felaktig anteckning ska sparas för 12 år i verksamhetens arkiv. Och sen har patienten rätt till logguppgifter. Och alltså via mina kantasidor kan patienten kontrollera vilka enheter inom hälso- och sjukvården och apotek som har läst och använt patientens uppgifter i receptcentret. Och på mina kantasidor visas inte namnet på en enskild läkare eller annan person som har läst receptet. Det är bara organisationen som visas. Vi kommer att titta i mer detaljer snart. Och ett undantag utgör namnuppgifter på självständiga yrkesutövare inom den privata hälso- och sjukvården samt läkare som föreskriver läkemedel med ett webbaserat receptprogram för privat bruk. Och det är precis det Kela-tjänst som vi har pratat på. Om läkemedelsförskrivaren inte handlar i någon organisationens namn utan i eget namn så visar mina kantasidor uppgifter om läkaren i utlämningsuppgifterna om receptet. Och sen gällande det här logguppgifter i systemet. Patienten har rätt att få närmare logguppgifter, till exempel vem som har läst och behandlat patientens uppgifter i receptcentret eller receptarkivet. Men i så fall ska patienten fylla blanketten som lämnas till FPA. Och patienten kan också lämna den här blanketten till hälso- och sjukvården eller apoteket som ska sen
lämna den vidare till FPA. Ingen avgift får tas och kommer, det här ska inte antecknas i patientjournalen. Och sen om patienten utifrån de här logguppgifterna anser att någon har läst uppgifterna utan tillräckliga grunder, då kan han eller hon begära att FPA ska utreda grunderna för användning av de här uppgifterna. Och i princip, det här användningen av receptcentret, det är någonting som övervakas av FPA. Alltså FPA gör regelbunden loggövervakning över hela systemet. Och sen också verksamheten inom hälso- och sjukvården gör också regelbunden loggövervakning över sitt egna patientdatasystem. Och det är också mycket viktigt att komma ihåg att patienten har tillgång till ett stort antal av information via mina kantasidor, via webben. Alltså det här är mycket transparent tillgång till information.